I can reach the stars, pull one down for you, shining on my heart, so you could see the truth. And this love I have inside is everything it seems, but for now I find it's only in my dreams I can change the world. Hur ser det? Dora och Jörgen. Vi säger man. Balkjollar till ja, som de så där vi ska köpa för någon jävla frukost. Okej. Och kan det brukas ofta? Ja, bittla upp och fänga det förut. Kan det bruka det? Vit program svart och det blåa. Det vill jag ett tillsteg över flyr för när nu. Ja, det är nog skolst över några för. Man lagt oss. Men de har sera väl. Här har vi varit runt alla stannar, flöjefyrnar och hukt kostar gångst. Och det har visat sig alla stannar. Att alla nämligen är fullt upptäckna av oss ner. Och jag spurst om det, nu tar så vi tar folk som kan efter och så uppmötas ner. Och uppmötas ner är 100%. Så detta ser man, detta rickar. Ja. Men om man ser ämnena, milar och seiming, alltså vad av dem har du valt? Seiming är så inte valt. Men jag har ju valt list. Och här har vi två listafolk, Ashwell Black och Helga Midjar, som bara finns nekvi list, och det är så jag på den vägen, hur så väl tar stolar nämligen och gör det en gårra, hur det skulle bli sig att, men då ans efter att det nämligen själva som öja mynten där, och inte listarmänniskor som lär dig. Är det allt det seiming och alltså det, alltså helt du till bortspilt toy av istället för att rockna och skriva och så där? Nej, slett inte. Tog att ta kombinerat och alla lärargrönar i ögonen. Du seimar, så ska du teckna, du ska då räkna ut, du har samskifte vid annor, och så vidare, ja. Det här i grunden och stolar öllum lärargrön som vi tar i skolan. Hej Palle, nu är jag smöj, vad gör du? Jag ger en lampa för hatten. Hur länge tog du bruk på? Jag brukade ganska trodde det. Är det ringt till en sån lampa? Kan vara ringt. Sist gång så väl. Jack när galt till dig? Ja, det Jackar förbinda universitetet, det Jackar som lunch. Och vad ska bruka så lampan till? Yellow gal. Till kvann? Almorna där. Okej, helt du bruk för en lampa? Rockning vi. Vad då efter tillstäget? Det är spännande och avgörande. Du har ju fotolist, lärde ni va? Ja, vi lär öronek. Vi lär bruka kamera, bruka Photoshop-programmer. Kamera som är det. Öller gå kamera. Lära vinklar, ljus och ja. Där vi finns en uppgave vi ska ta porträttmyndig. Mindre fölkje. Och så kör det in i programmer och ja, redigera det så vi som kräver en bombsång sen så kommer man han väck och ljus och så där. Hade finns ju några argument. Ja, det finns ju några faktiskt några argument. Vi det var touch med fredag där. Och det gröv och touch att trövon och blomstron och så där så tar jag fältje. Ja. Ja, kan fint. Det är några argument. Och man kan så kan man se där ända bättre. Alltså man har nekmar möjligheter digitalerna. Det är här släpper du att vidgera myntarna attna och fjärna allt som du inte har till HPA så möjligheterna är bättre närmare och lättare vid digitala myntar så.
Jag hade nämligen häst för att vara äckliga seriöser och tar jag har arbetat öle intenst för att få goda mentor och hade östra finns rättliga goda mentor. Vad är en god mint för det? Ja, tar man snackar om goda mentor så är det olika regler som man ska följa. Vi placering av motiven och hur det ska placeras och det lär vi allt om hur det ska placeras där, hur man ska lägga horisonten av en landslag eller dömes och tar man bort rätt hur ska man placera ejene och inte placera allt i myna och sånt ting, sån tommelfingrar regler som vi lär. Så tar det här fyllt med reglerna så skulle jag gärna haft en goda mint. Ja, det kommer åter ut för att jag tycker mynter så tar jag mynterna från fototellen innan tältena och här hade jag så för man ser flera hundra möjligheter för att klippa av mynterna eller lägga också träet, bryta lite när eller fjärna ankor som inte ska vara en pela i bakgrunden och såna kan. Det ordnar det så alltid innan tälten, ja. Vi har någon digital mynta widgets program, ja. Sitter lite lärare och perspektiv till att jag bygger myntarna upp och ett som ska ju faktiskt är nog så stort bara en vecka så liksom förankrade center så har vi valt landslag. Till att jag sitter djupt och mynta perspektiv och bygga det upp till att jag har förgrund, mig och bakgrund. Så en enkel mat jag snir choklad guldmissnitt. Och till alla mala landslag eller öll så alltid nämmer inte att hon är så på en annan, inte? Stämmer för att hvis onker malar är figurativt och onker helt annat så blir det lösen mer spjatt och läst ut i och hinvägen tar vi att mala landslag och kanske på imsa matar och så nämmer halda stora det alltid. Det ska ju faktiskt förhållsvis förstått. Ja, det är flera som har ävner, ja. Så är bara att jag tar mig att finna teat vi och framälska det. Mamma brukar nägga varsk och tog på det för att blöda till nägga. Okej, och Foja, hur ska du till det Foja? Här kommer det, va? Fick jag nu? Hur har brösta? Hur många till jag är? Ha? Hon kör fåglar. Ja. Mamma är klaxsjuk. Mamma är klaxsjuk. Det är här nu kommer. Jag tror det klarar men det är ju så klaxsjuk. Nu då väl svart grått kvitt. Lars väl så fabrika sort. Sinchelt. Alltid. Det är mordet väl. Vi kvart så malar man sig fastan. Och så är man nog med samma ute och så lyckas som så. Så ska det lite stråk till så kommer en glow i efter det så malar jag där. Så det går i efter. Hur helt om ett tilltag som heter? Jag har alltid ordentligt gott. Ordentligt gott. Själv är jag alltid intresse för listene, det är ju det är snällt någon. Det som alltid drömmer mest och det är alltid otroligt viktigt att man lägger väck då. Men är det skolan det tidigare skola? Nej, det var det inte. Ta måste man kvar inställa. Ta tecknar man om självor och allt av det. Så vi tar inte så andel timmar och list och vi tar inte gå undervisningar. Kan det ta Fritz och han går för signar han pratar teckna talven det är faktiskt det som jag älskar mest vid timmen som jag signar det är den tecknar då så lätt teckna.